Kära tittare och lyssnare, KK är här tillbaka. Den här gången med Conny Larsson som är tränare för vårt damlag och Ida Pettersson som spelar där. Välkomna. Tack så mycket. Tack så mycket. Om vi börjar med dig, Ida. Hur länge har du hållit på med hockeyn? Jag har hållit på sedan det startade. Det var väl 2008. Det har gått några år. Har du själv märkt utvecklingen från att du började till nu? Det har varit en oerhört utveckling, så det har varit jättekul. Om du tittar fram mot den här säsongen som ni står inför, vad har du för egna målsättning och laget har för målsättning? Ja, vi satte på att vinna varenda match och kämpa, så jag hoppas att vi kommer ligga runt vinst varje gång. Ja, givetvis, det hoppas vi allihopa. Men om vi ser på förhand, hur har försäsongen gått? Det har gått jättebra. Vi har sommartränat. Många dagar är det? 3 dagar i veckan. 3 dagar i veckan. Så det har varit jättebra. Har ni spelat någon träningsmatch? Vi skulle spela mot HV förra helgen, men det blev inställt, så vi spelar mot ett klubblag istället. Men där blev det förlust. Ja, man måste ha lite förlust också för att härda, så det är bättre att få dem på försäsongen. Precis. Conny, ja. Du som är tränare här för damlaget, men du har ju även en aktiv karriär som spelare i dåvarande KIK. Ja, det stämmer det. Och sen nu har du kommit tillbaka. Hur kom det att du blev tränare i damlaget? Den bakgrunden är att min äldsta dotter ville börja spela och då sa jag att jag kunde hjälpa till lite grann, och sen har det blivit hjälpa till rätt mycket då. Hur många säsonger har du hållit på med damlaget? Sen 2008. Om du tittar på hur utvecklingen har gått, eftersom vi inte hade något, varken damlag eller flicklag här innan, det måste nästan vara en himmelsk skillnad hur tjejerna har utvecklats. Alltså 2008 var det ju möjligen Ida som hade fart på skridskorna, och sen var det nybörjare rakt över, och sen 2009 kom ju Mirja som har spelat landslaget in i det också, och sen har tjejerna utvecklats grymt mycket. Alltså det går väldigt fort, och det går fortfarande fort, alltså de utvecklas idag med väldigt raskt. Varje träning kan man nästan se resultat. Jag måste säga att jag minns att jag var så min första dammatch mot Rögle här hemma. Och det var en stor torsk, jag tror det var 1-19 eller 1-16. Ja, 15-0 förlorade. Ja, det var 15-0. Ja, men förra året så slog vi dem ju. Ja. Och då kan man ju säga, det säger mig till rätt mycket. Ja, ett år senare vann vi faktiskt med 10-0. Och det var 13 spelare som var med och vann med 15-0 mot oss. Som var med när vi vann med 10-0. Så att där ser man lite grann vår utveckling. Och jag tror det har handlat om kontinuitet. Tjejerna har tränat mer kontinuerligt än vad jag tror motståndarlagen gör. Hur stor trupp har KK Dam idag? Vi är cirka 30, drygt 30 spelare. Och man kan väl säga att 22 är helt spelklara för matcher då. Ida, du som spelare. Ja. Visst hade det varit roligare här vid om Karlskronafolket började upptäcka att man faktiskt kan gå på damhockey också. Precis, det hade varit jättekul om det hade varit fler publik. För det taggar ju förstås er också. Ja, det gör det. Man blir mer peppad till varje match som kommer. Och KK:an lovar att redan nästa lördag göra ett nedslag på damernas träning. Och då ska vi få ytterligare kött på benen. Och det blir säkert många av er där hemma som blir sugna på att leta sig ut här till Telenor Arena. Jag tackar Conny och Ida på den här intervjun. Och glöm inte, you never walk alone, för det är vi som är KK.